straffbart. Passningen mot Ishizaki. Skottet kan komma. Stefan Ishizaki laddar. Här kommer returen. Goitom i mål! 1-0 AIK. Henok Goitom som gör AIKs första mål den här säsongen efter distansskottet från Stefan Ishizaki som Kevin Storelle går inte kunde hålla. Och efter 25 minuters spel, ja då lossnade för AIK här i Borås. Och precis som förra säsongen så är det bortalaget som tar ledningen. Ja, en jättestor och fin yta för han här, Ishizaki. Skottet känns väl inte så märkvärdigt ändå om vi ska vara ärliga. Och Kevin Sturlegård får ta på sig det helt och hållet, den ska han hålla. Men vaket av en forward som går ut om att sticka på returen och vara där när bollen dimper ner. Goitom som ligger och sniffar in det här läget. Lundervall slår bort den här bollen. Goitom. Vad kan AIK göra av det här? Ja, den här bollen når fram till slut! Jesper Nyholm gör 2-1 för AIK i inledningen av den andra halvleken. Efter ett väldigt snabbt anfall. Och det där kom nästan lite överraskande för Elfsborgs försvaret. Nyholm av alla dyker upp i det här fina läget. Så här gick det till. Ja, det är så häftigt gjort, för det är han som bryter den och fullföljer löpningen. Man ska följa honom hela vägen i reprisen. Och bra sätt av Goitom också som sätter tillbaka. Jag tänkte först, varför spelar inte Ishizaki som har skottläge, men den passningen var bättre. Och där 1-0 till AIK. Ja, det var en panna det från veteranen Nils-Erik Johansson på Stefan Ishizakis inlägg i den 14:e minuten. Det är det man säger, Lasse. På derby då kliver veteranerna fram. Inlägg Stefan Ishizaki med den sedvanliga precisionen han har. Och kolla den satsningen. Smyger in bakom. Det är Sävarsson som står och väntar lite för länge där och tänker att jag tar den när den kommer ner. Då är det för sent. Med signalen från domare Andreas Ekberg. Kirpic kommer inte upp på den här bollen. Här ute Nisse Johansson. Nyholm lyfter in och det är farligt direkt. Blomberg där. Och får han den i mål? Ja, det får han. Blomberg ger AIK ledningen direkt i första matchminuten. Vilken start för gästerna. Johan Blomberg som kommer in i startelvan blir målskytt direkt. Och den här långa bollen efter avspark så är hemmalagets målvakt Kobosev tveksam. Kommer inte ut och Blomberg lyckas få den in i mål för AIK. Ser vi det igen, den långa bollen från Jesper Nyholm. Så Kobose på den där men lyckas inte stoppa den. Och inte heller mittbacken Joakim Karlsson får undan bollen. Blomberg, framspelad utav Jesper Nyholm. Markkanen på språng. Markkanen sliter sig loss från bollen med sig. Han kommer ner och Markkanen i mål! AIK tar ledningen. Eero Markkanen målskytt. Vill att man snackar ihop sig. Här ser vi lyftningen mot Markkanen. Som gör det alldeles utmärkt när han sliter sig loss ifrån bevakningen. Jagas ju här utav Daniel Jarl närmast. Och lägger sig bollen under Wicks. Fram till 1-0 hemmalaget.